Åh, hoppas. Och det blir jag. Ja, du vill ringa upp. David Helenius. Ja! Oj, det ska bli så kul roligt att pröva på. Ja, okej. Okay. Då har... Och nu ringer du upp alltså och vad händer? Tar du, alltså, slår du... den gröna först. Aha. Och så grön och så numret. Åh, herregud vad glad hon kommer bli. Ja. Så aha, den som svarar och så nu, grön igen sen när du slår numret. Han har inte ringt på sån här telefon på 20 år. Det är du. Vet inte hur. Vad sitter tvåan? Och där är ettan och trean, titta. Och grön. Men alltså den som svarar nu blir miljonär. Den som svarar nu har vunnit den här miljonen. Nej, men... jag behöver inte hålla nu längre. Nej, nu är det klart. Nu kan vi bara... Vad tittar man? Där. Hallå, ja. Är alltid så... Det är hallå? Som... hallå? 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 Hallå, ja. Hej. Hej. Vi, jag heter David och ringer från Bingolottos uppesittar kväll. Vad sa du? Jag ringer från Bingolottos uppesittar kväll. Jag heter David. Du har vunnit pengar. Julmiljonen. Julmiljonen. Patrik! Från, sa du från Bingolotto? Ja, just det. Ja. Vem var det? David, David Helenius. Men de måste ha ringt in under kvällen. Patrik! Sätt på tv! Du har vunnit en miljon. Hör du oss nu? Hallå? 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 Hey. Men vad är det frågan? Du har vunnit en miljon. Vem är det? David Helenius. Det är David Helenius. Det vet inte det. Ja, det är Helenius, ja. Precis, ja. Ja. Det är jag som är programledare för Let's Dance som brukar titta på det. Nej, fy fan, det ser vi alltid. Nej. Ja, men du kanske... jag har en talkshow också, Helenius hörna kanske brukar titta på. Skavlan ser vi. Det går inte så bra det här. Nej, bra snack. Ja. Bra snack. Ja, jättebra snack. Bra snack. Ja. Är det du som är på den tv nu? Ja, du ser. Hallå, hallå, hallå. Här är jag. Du har vunnit en miljon. Bingo Lotto. Men det är ju du. Ja. Hela du. Det är ju du. Det är ju du. Bra snack. Hon är kvar. Hon är kvar här. Vi ser. Är det du som är ihop med Håren i Nyberg? Alltså hon är bra. Gör bra. Det känns som att det här är någon slags, att det inte är på riktigt. Hallå. Jag börjar känna igen att det är hon. Hon som har brytt. Jag kan säga dig, jag behöver ingen miljon för jag är ihop med jävligt kort och ja, ganska tätt. Det har jag, vem det är. Du vet vad, jag kommer stanna i Göteborg över hela helgen. Jag har en jättefin jul och allting. Jag hör precis vem det är. Och det är inte Agneta Sjödin, utan det är... det är inte Katarina Hansson från Göteborg heller. Nej. Är det Renée? Är det Renée? God jul, David. Vad god jul, David! Jaha! Förlåt! Lura. Förlåt. Jäklar. Ja, förlåt. Jag köpte det rakt av. Det är bara rinn, jag är svettig. David. Aldrig blivit så dissad heller. Ja, du kan jag är från Långedrag, så jag behöver ingen miljon. Älskling, ha en jättefin jul. Vi ses aldrig mer. Hej, hej. David. Jag är ledsen. David är på alla lapparna.